Ordförande för Centerpartiet i Norrköping har gått ut och sagt att sverigedemokrater är odemokratiska. Detta för att Sverigedemokraterna anser att bara svenska medborgare ska få rösta i val. Med mig för att kommentera detta har jag Kristoffer Jarnvall som är chefredaktör för nyhetsbyrån. Välkommen Kristoffer! Tack så mycket Emmy. Mm. Så vad är det här för uttalande då? Kan du berätta lite mer om den? Ja, Christian Widlund heter han. Han är ordförande alltså för Centerpartiet lokalt i Norrköping och han har väl farit ut och ja, försökt göra någon efterapning av det här som Stefan Löfven gjorde i 30 minuter för några veckor sedan och gå ut och tala om att Sverigedemokraterna är ett hot mot demokratin. Mm. Och då menar han att, att eftersom Sverigedemokraterna då har sagt att man tycker att äh, bara äh, svenska medborgare ska få rösta även i kommunal och regionval framöver. Ja. Äh, så äh, är man då ett hot mot demokratin. Och då kan man väl kanske tycka att det finns värre hot mot demokratin än just det. Men är det odemokratiskt då att säga att bara svenska medborgare ska få rösta? <laughs> Nej, jag skulle väl säga så att om du, om du vänder på det precis som du säger alltså Emmy, så... Tror jag att de flesta tycker att det är ganska rimligt egentligen att mm. rösträtten ska vara förbehållen medborgare och ingen annan. Så det här är ju någonting som vi har haft i Sverige ganska många år. Att man får då har man bott ett visst antal år i en kommun till exempel och får man rösta där. Men mm. så orimligt är det ju inte. Och dessutom ja, Christian Widlund. Han, hans jämförelse haltar ju lite. Han pratar om att eh, tänk om, om medlemmar som bor i Linde eller Skärblacka då som är, är orter strax utanför Norrköping och är med i IFK Norrköping, det här stora fotbollslaget, inte får vara med och rösta. Men det haltar ju lite där, för den riktiga, alltså den riktiga liknelsen den skulle ju vara att folk som bor i Malmö inte får rösta i Norrköping till mm. exempel. Då. Men varför är det kontroversiellt att säga att svenska medborgare ska rösta i Sverige tror du? Alltså, vart har vi hamnat? Ja, ja, ja det kan man ju fråga sig varför det är kontroversiellt. Alltså, de flesta tycker nog egentligen att det är ganska självklart att det skulle mm. vara så men jag skulle nog likna det här vid ett mindre genomtänkt och ganska billigt röstfisk i Norrköping från Centerpartiets sida. Mm. Ja, Tack så jättemycket Kristoffer Jarnvall för att du kunde var med mig och kommentera detta idag och tack allihopa för att ni tittade på Riks.